Där är så att klockan är halv och det är dags att starta Kom nära i parken. Och vi börjar med Jeffrey Wall and the Lord of Spring Experience som kommer ge oss lite sköna rockklassiker som vi har hört många gånger. En stor applåd till Jeffrey Wall. Thank you.